Och när de hittar en gripklo som användes i arbetet efter olyckan 1986 är det inslagsproducenten Paul Holländer som vill utmana ödet. No, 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 you shouldn't do that. Get inside of there and sit there for a few minutes. That probably you'd have problems with the health. Har jag varit i hjärtfylking länge nog nu? Är jag i hjärtfylking länge nog nu? Vänta. Ja, det går ut nu på. Nu på, titta här. Jag har varit i hjärtfylking länge nog nu.